Och det var NRK Dagsnytt det. Klockan den är ganska mycket. Det är midnatt. Allra först i nattönske i natt så har vi fått en hilsen från ho Anne på Glomhölshylla. Och Anne sitter för sig själv på Glomhölshylla och har så lust att sända en hilsen till sig själv. Och Anne sitter helt alene och känner sig lite ensam och skriver att du har så lust att höra en Björn Eidsvåg, som om det skulle göra saken bättre. Men det är ju ett önskeprogram det här, så här är han, Björn Eidsvåg. Dessvärre förlåt han Björn Eidsvåg. Den nästa hilsen i natt kommer från han Roger. Och han Roger, han skriver att han har så lust att höra en låt med han Henning Kvitnes. Eller han Jonas Fjell. Eller en annan håsman med gitarr. Och ja, det är ju sån musik vi spelar 24 timmar i dygnet här i PN, uansett, så det borde ju vara möjligt att få till det. Så här är han, Henning Kvitnes, eller han Jonas Fjell, eller en annan håsman med gitarr. Jag är en gammal man, stämman mig är slitt. Samma vad jag synger så virker jag klok. Det hörs ut som gammal visdom, icke som gammal dritt, sjøl om refrenget icke hänger ihop. Gress är alltid grönare, mjölka som rant igår. Blod är alltid tjukkere på andra sida. Och är det varenne stille förbi familjens sorte får, som gråter över snöven som falt här för i tia. Och där må vi dessvärre... Tror jag tar det refrenget där en gång till, ja. Gräs är alltid grönare än mjölka som rant igår. Blod är alltid tjukkere på andra sida. Och älva renner stille på vi familjens sorte får, som gråter över snön som falt här för i tia. Där må vi dessvärre förlata han Henning Fjell, eller han Jonas Kvitnes, eller en annan håsman med gitarr. Så är det ju då som vanligt en del av våra lyttare som har önskat sig ho Maria Mena. Dem om det. Det är ju som sagt ett önskeprogram det här, så här är ju Maria Mena. Ah!
Där hörte vi Ho Maria Mena. Och Ho Maria Mena framförde sin nya singel I Whisper Instead of Singing. Till slut i nattens natt har vi fått en hilsen från en som gärna vill vara anonym, och det kan jag gott förstå. För han skriver att han har så lust att höra en låt med en av de många fina bygdevisekunstnerna vi har i det här landet. Så då tackar vi för en natt med en av våra många populära och folkekära bygdevisekunstnerna. Det här är han Odd Stein Torleif Tønes Bjellbillis. Jeg sitter for meg selv på en gard og skriver sånger om man sitter for seg selv på en gard. Og etterpå skal jeg skrive en sånn til om man sitter for seg selv på en gard. Thank you.